Tetris. Tetran. Vad är ditt huvud då? Hej! Kom där. Kom. Kolla du om. Kom där gumman. Tetris. Du kan ju använda de där stora öronen också. Vad ser du för något? Kom där. Här ska vi gå. Kom on tjejen. Kom där. Hejdå Tetris. Åh vad lyder du är. Kom nu då. Tetris. Velmira, kom här då. Om jag säger godis då? Tetris. Vad är det för ljud? Kom där. Kan du sitta här i skogen tills det kommer upp troll och dinosaurier och sånt och äter upp din dumma gamla hund? Nu! Det är din tönt.